Hej vänner, välkomna tillbaka och välkomna till normaltid. En tid som vi kommer att befinna oss i ständigt lite längre fram. Jag vet inte när det skiftet kommer att ske, men sommartid är någonting som kommer att försvinna. Och vi kommer bara att ha den egentliga naturliga tidräkningen. Eller ja, tidräkning är egentligen något helt annat. Den kommer sannolikt också att förändras eller att startas om. Men om vi håller oss till det här med sommartid och normaltid, så kommer sommartiden att försvinna på sikt. Men än så länge så har vi det skiftet. Och nu är vi tillbaka i det naturliga tidsförhållandet med det vi kallar normaltid. Och det är det som är på ett sätt upprinnelsen till ämnet i dagens video också. Därför att jag hade en mycket intressant upplevelse igår som är kopplat till att jag skulle, alltså, eller sagt kopplat till tidsomställningen. Därför den dök upp när jag skulle ställa om mina timers. Och det min upplevelse, men som vanligt så är det ju mycket av det som jag delar med er därför att det är relevant för uppstigningen. Och har ni inte redan upplevt det så kommer ni snart kanske, men i alla fall på sikt, att uppleva det. Och där är alltid lärdomar i detta. Så jag tänker berätta för er hur min upplevelse och min insikt tedde sig igår. Det var så att jag skulle ändra timers med anledning då av dels att det blir mörkare, men också att vi skulle ställa om klockorna. Och jag har av bekvämlighet så har jag timers på en hel del små lampor, fönsterlampor och sådär. Alltså alltid, inte om jag skulle vara bortrest, utan jag har det alltid. Så de behöver jag justera emellanåt. Och igår då så var det en större justering eftersom klockorna ändrades. Och det, tittar vi tillbaka några år så har det aldrig varit några problem. Alltså det är en enkel grej att ställa om timers. Även om man kanske behöver liksom tänka en gång till. För är det nu framåt eller bakåt när vi på hösten på våren respektive då med klockor och sådär. Men det har ändå varit enkelt. Och jag har varit van i mitt liv att kunna förlita mig på mitt huvud. Att kunna förlita mig till mitt intellekt, min intelligens, min skarpsinnighet, att jag har lätt att förstå, lätt att ta in och så vidare. Det har alltid varit min styrka. Så är det ju då inte nu längre. Tilltagande så har de här problemen kommit de senaste åren och det senaste halvåret och de senaste månaderna så har det ju då tagit sig nya höjder. Att mina kognitiva förmågor är inte riktigt att, eller jag ska inte säga att inte de är att räkna med, men inte på samma nivå som tidigare. Att jag känner mig mycket mer rörig och oklar i huvudet och har inte alls den skärpan och den lättheten att förstå som jag är van vid. Och det är naturligtvis något som jag behöver anpassa mig till, för det känns ovant och det känns begränsande och tidvis besvärligt. Så när jag stod nu med de här timersen då, så visste jag ju vad jag skulle göra, men helt plötsligt när jag stod där och skulle börja fibbla med dem så kändes det som att det var mig fullständigt övermäktigt. Att, ja, men hur ska jag få rätt på detta? Och vad blir det nu med klockan hit och klockan dit? Och när är det blir mörkt och när är det blir ljust? Och vad innebär det med den nya tiden och den gamla tiden? Och det blev bara totalt, liksom, totalt kaos i mitt huvud. Och där någonstans så min tanke då att hur ska jag få rätt på detta? Där någonstans så helt plötsligt bara gjorde jag det. Jag blev vred och tryckte ner andra, ja, ni vet hur de funkar. Och vred och gjorde klart och sen så gjorde jag likadant på resten då. Och så tänkte jag, när det var klart tänkte jag att det var väldigt vad det gick snabbt. Jag kanske borde kolla ändå så det blev rätt. Men samtidigt så kändes det som att det inte är lönt, för att jag kommer liksom inte vara klokare denna gången nu än vad jag var när jag gjorde det. Och jag orkar inte försöka tänka mer och det är inte lönt ändå. Och nej, det får vara bra som det är. Och så blev det inte mer med det.
Och sen någon timme senare eller någonting så landade den upplevelsen. Och så tänkte jag, vad var det egentligen som hände där? För först kändes det som att det här kommer inte gå och sen så bara gjorde jag det. Och så dubbelkollade jag inte ens, vilket jag brukar, som jag dubbelkollar det mesta. Alltså ibland för mycket till och med. På temat då OCD naturligtvis. Men ändå, men det där dubbelkollade jag inte ens. Så tänkte jag, vad var det egentligen som hände där? Och så började jag fundera på att, ja. Alltså antingen, det kändes som att det var någonting annat som kom in och tog över. Så tänkte jag, antingen. Så på något vis så fick jag tillgång till min gamla hjärnkapacitet igen. Den gamla skärpan och den gamla kapaciteten helt enkelt. Eller så kanaliserade jag någon eller något som gjorde det åt mig. Och jag kunde inte avgöra vilket det var. Så jag ringde Safira. Men jag vände mig till mitt högre jag för att fråga henne om hon kunde säga vad det som hände. Och det kunde hon. Så jag frågade då först att vad det som jag fick tillgång till min gamla kapacitet, att helt plötsligt fungerade hjärnan igen. Nej, det var det ju inte då. Och det i ärlighetens namn var väl kanske det minst sannolikhet, för det är sannolika. För det är inte så, det är inte dit vi är på väg helt enkelt. Utan det är det vi lämnar. Utan det var ju då att jag på något vis kanaliserade någon annan. Så det var ju frågan, ja, vem var det som kom och hjälpte mig då? Och efter lite samtal där så visade det sig att det var ju Safira. Men det var inte riktigt fråga om kanalisering. Eller det beror på hur man definierar kanalisering. Ur ett perspektiv kan man säga det, men ändå inte. Utan så som jag fick förklarat det för mig, så har jag nu förkroppsligat tillräckligt mycket av henne, av mitt högre jag och därmed också av min själ, för att hon ska kunna och få lov, och egentligen så är det samma sak, för att så länge man inte får lov så kan man inte, alltså så länge det inte är tillåtet så går det inte, men nu är det både tillåtet och går då, att hon på eget initiativ kliver in i mitt medvetande och lite grann tar över eller gör saker där jag faller till korta. Eller kommer till korta heter det. Gör det. Så det var Safira som ställde om mina timers. Och det var ju en liksom wow, jaha, jaså, oj. Hur kunde det gå till? Så det fick vi prata lite mer om. Och jag ska nämna, jag glömde säga det i början. Detta är andra gången jag gör den här videon. Första gången blev det ingenting. Precis som det var för några veckor sedan och några veckor innan dess igen. Dessförinnan igen. Och därför så är jag är lite mer splittrad nu denna gången. För att jag försöker komma ihåg vad det var jag... Alltså om detta är något som jag redan har sagt eller jag ska säga det igen. Eller vilken gång det är så att säga. Jag försöker komma ihåg så att jag får med allt som jag sa i den gamla videon också. Som då inte blev någonting på grund av en energiattack. Så detta är andra försöket. Nej, jag ska inte säga försök utan detta är andra gången och nu kommer det att gå bra. Men åter då till huvudtemat. Det här att förkroppsliga. Att förkroppsliga någonting är ju att ta något som är energimässigt eller någonting som är en tanke eller en idé och göra det till verklighet. Att manifestera det fysiskt, någonting som tidigare inte har funnits i fysisk form. Till exempel om någon förkroppsliga, om en människa förkroppsligar glädje så är den människan glädje personifierad, att den är som om begreppet glädje skulle ha en kropp. Och det är det innebär att förkroppsliga mer av sin själ och sitt högre jag, att bli mer av den man egentligen är. För i 3D, i lägre frekvenser så har vi varit tämligen lite av vår själ, det vill säga att vi har, det är ju så att kroppen
kroppen lever i energifältet som är själen. Så vi har själen både inuti oss och utanför oss. Men kroppens förmåga att hålla det ljuset, som den energi som själen är beroende av vilken frekvens kroppen håller. Och ju lägre frekvens, desto mindre av själen kan kroppen klara av att hålla kring sig, i sig och kring sig. Så när vi nu höjer våra frekvenser så ökar vår kapacitet att hålla mer av vår själ, det vill säga av vårt egentliga jag. Att vår tillfälliga kropp kan hålla mer av vårt egentliga jag, den vi egentligen är. Så vi förkroppsligar därmed mer av vår själ. Vilket i praktiken betyder att vår tillfälliga kropp blir mer och mer lik, får mer och mer av de karaktärsdragen, mer och mer av den kapaciteten, mer och mer av de förmågorna som tillhör eller som är representativa för de vi egentligen är, den energivarelse vi egentligen är. Och i det här fallet så innebär det i praktiken samma sak om man säger att man förkroppsligar mer av sin själ eller att man förkroppsligar mer av sitt högre jag. Därför att själen är förvisso en del av det högre jaget. Men den, alltså de är ju i ständig kontakt, att den del av själen som är nerinkarnerad tillsammans med kroppen står i ständig kontakt med den delen av själen som inte kan inkarneras ner i kroppen därför att det blir för mycket. Och den delen av själen står i direkt och ständig kontakt med det högre jaget. Så att det är inte på något vis vattentäta skott, utan det är snarare att se som en formlig energimassa ur ett perspektiv så är det en massa. Det högre jaget, själen och den inkarnerade människan är en och samma massa, men olika delar av den, olika ändar av den, eller då mitt emellan. Och sen så, eftersom det har olika funktioner, så väljer vi att har vi då satt olika namn på det, som högre jag och själ och människa. Och själen är ju då på båda ställen. Man skulle kunna säga översjäl och mänsklig själ. Eller jag ska inte gå in på det. Men jag tror ni förstår hur jag menar. Så att säga att man förkroppsligar mer av sitt högre jag eller mer av sin själ är i praktiken samma sak. Men det är det vi gör. När vi höjer våra frekvenser, när vi gör jobbet genom att processa mörker och rensa bort trauman, läka trauman, transformera mörker till ljus, så höjer vi våra frekvenser och därmed så förkroppsligar vi automatiskt mer av vår själ. När vi höjer vår frekvens, när vi renar oss själva, så kommer själen mer och mer helt av sig själv ner till oss, i oss, kring oss, därför att den kan. Så det är inte någonting vi behöver sätta en intention att ja, nu har jag gjort utrymme här, så nu kan du komma ner mer av dig eller av mig. Utan det sker automatiskt att själen inkarnerar ner tillsammans med kroppen i så stor utsträckning som det är möjligt. Och när vi gör jobbet genom uppstigningen så möjliggör vi för mer av själen att komma ner. Och därmed också så förkroppsligar vi mer av oss själva. Och när detta sker så finns det någonstans en gräns för när vi börjar märka det på det här sättet och liknande sätt. När vi faktiskt har förkroppsligat så mycket av de vi egentligen är, av vårt högre jag, för att det högre jaget ska ha en mer uppenbar och tydlig närvaro i våra liv, i oss själva. Att det högre jaget som representant av förmågor som vi som människor upplever oss inte ha, kapacitet som vi som människor upplever oss inte ha, ändå finns närvarande i oss. Och kan då i till exempel situationen med timers, helt enkelt när det visar sig att min mänskliga hjärna, min människa inte riktigt reder ut situationen med sin nuvarande kapacitet, så kliver det högre jaget in, den del som är representerad i mig nu, förkroppsligad, så kliver den in och tar över situationen och löser problemet. Och det är ju himla spännande.
Så jag frågar ju direkt naturligtvis, har du gjort detta tidigare? För det här var första gången som jag var medveten om det. Och Safira svarade då att ja, hon har gjort det tidigare. Men på mindre tydliga sätt. Det här är en grej som det kommer inte över natt. Det finns ingenting och ingenting och sen är allting här. Utan det smyger igång. Så det har skett tidigare, men inte så tydligt att jag har uppmärksammat det. Detta är första gången jag uppmärksammar det. Och då kommer ju nästa fråga att kan det här ske i 3D, längre ner i 3D när vi har ett rent 3D-medvetande? Och det kan det inte. Därför då har vi inte tillräckligt mycket, alltså vi har inte den platsen i vår energikropp. Eller i vår fysiska kropp att ta ner så mycket. Så det här har inte kunnat ske tidigare utan detta börjar kunna ske nu. Och då kan man ju tycka att detta är i konflikt med allting som jag har pratat om de senaste åren vad gäller att stå stark och tydlig i sin suveränitet, att fatta sina beslut själv, att vara tydlig med med sin intention och vad man vill, att ingen kommer att komma och rädda oss utan var och en räddar sig själv, mänskligheten räddar sig själv, att individer i högre dimensioner inte kommer för att rädda oss utan att det är vi som måste göra jobbet. Vid första anblick kan det tyckas som att det här blir en konflikt, detta är motsägelsefullt. Men det är det inte, därför att det som sker är att likna vid till exempel när en tonåring frigör sig från sina föräldrar. Att under barndomen, motsvarande 3D, har varit totalt beroende av sina föräldrar. Så kommer barnet någonstans under tonåren att göra någon form av revolt, frigörelseprocess mot föräldrarna. Och det kan vara lite och försiktigt och det kan också vara stort och dramatiskt. Det ser olika ut. Och det är under uppstigningen när vi bryter oss loss från matrisen, från det föräldraliknande styre som vi har levt under där vi har agerat som omyndiga barn allihopa egentligen. I många avseenden. Och senare i livet när tonåringen då har kommit över frigörelseprocessen och landat i sin egen identitet. Då är det möjligt att återknyta kontakten med föräldrarna på ett nytt sätt. Mer som jämbördiga individer. Mer som vänner och mindre beroendeförhållande. Och det... Där dit kommer vi nu då efter den här frigörelsefasen där det har varit väldigt tydligt för oss att faktiskt finna vår egen suveränitet, finna vår egen vilja och vår egen kapacitet och att ta det ansvaret som vi har för vårt eget liv, vår egen framtid, vår egen upplevelse. Att när vi har gjort det och landat i det, då har vi också öppnat upp och möjliggjort för att faktiskt kunna ta emot, få lov att ta emot mer hjälp, tydligare vägledning, stöd och alltså rent konkret hjälp då som i det här fallet. Som inte hade varit varken lämplig eller möjlig tidigare därför det hade varit kontraproduktivt. Så allting har sin... Alltså det följer en naturlig utveckling. Ett annat sånt exempel är när man som... Alltså när människan vaknar upp ur matrisen och inser vad man själv är. Inser hur världen fungerar. Vilka krafter som har styrt världen. Och ja, hela det, alla de narrativen förstår... Vad vi har varit utsatta för under lång tid. Så är det en naturlig och också alldeles nödvändig fas att ta bestämt avstånd från allting som tillhör den mörka sidan. Allting som tillhör matrisen. Och det är ofta för många är det förenat med stor ilska och kanske till och med hat och fördömande av mörkret.
Vilket är naturligt och vilket är frigörelseprocessen. Det skulle inte funka, även om en del ljusarbetare gärna vill ta den vägen, försöka i alla fall, att direkt gå från icke-vetande till att se allt som ett, att vi är alla del av Gud och vi är alla värda kärlek. Det håller inte. Alltså, i något läge kommer man att behöva backa bandet och faktiskt ta avstånd från det mörka. Och när man har landat i den, eller så här, gått igenom den processen där man faktiskt polariserar världen tydligt och säger det här är ljust, detta vill jag ha, det här är mörkt, detta vill jag inte ha. Detta tar jag avstånd från, detta är alltså bara ett hårt nej. När man har integrerat och förkroppsligat det förhållningssättet, den övertygelsen, då först är man redo att se även mörkret som en del av Gud. Att se mörkret som inte ett kompakt mörker utan en tillfällig avsaknad av ljus. Som inte vi och dem utan att vi alla egentligen är ett och alla spelar olika roller. Sen kan den processen ta olika lång tid för en del, en mindre del men dock en del, så kan det ske nästan simultant. Att man inser mörkret och tänker, oh det här är, oj oj oj, nej tack, aldrig mer. Fast å andra sidan, de är ju också. Det är möjligt, men jag skulle säga det är inte vanligt. Utan det är vanligare att man behöver en viss period där man totalt fördömer mörkret och kan vara ganska aggressiv i sitt förhållningssätt. För det är frigörelseperioden, eller frigörelsefasen. Och sen landar man i att, okej, men nu kan jag se det högre perspektivet. Så det är den jämförelsen som är relevant även i det här fallet. Att få den typen av hjälp, att det högre jaget kommer in och på eget initiativ löser problemen åt oss längre ner i 3D, hade varit väldigt kontraproduktivt. För där behöver vi de upplevelserna. Vi är där för att ha de upplevelserna. Vi är där för att stötas och blötas och poleras mot problemen och motgångarna så att vi kan utvecklas, så att vi kan trigga våra trauman och balansera vår karma och dra de lärdomar som vi behöver för att utvecklas. Men nu har vi gjort det. Det är inte mycket kvar. Det är dammvippan från de korten i senaste videon. Det är där på den nivån vi är. Och då har vi gjort så mycket jobb att vi öppnar upp för att faktiskt ta emot mer hjälp. Tydligare vägledning, tydligare och mer konkret, mer praktisk hjälp. För vi är inte längre i den intensiva lärfasen som bygger på motgångar och problem. Så det är inte alls alltså i konflikt eller motsatt på något vis, utan det är bara olika faser av vår utveckling. En annan tänkbar reaktion som är värd att nämnas, det är att hade jag till exempel fått höra för några år sedan att mitt högre jag skulle komma in och på eget initiativ ta över saker som jag gör. Eller ta över mitt medvetande. På ett sätt nästan göra saker åt mig. Så hade jag blivit föga imponerad av det. Jag hade nog tvärtom blivit ganska, nej. Något sånt ta över ska vi inte ha. För då var jag inne i frigörelsefasen. Att jag är min egen människa och här ska ingen komma. För det är jag som bestämmer och ingen annan, utan bara håll alla andra energier borta. Detta är mitt område, jag bestämmer. Och mitt ego hade det också gått igång och tyckt där att det där kan inte vara rätt och så kan det inte få gå till. Och jag är min egen individ och ingen annan och så vidare. Så att jag hade inte på något vis varit mottaglig för, absolut inte för upplevelsen, men inte ens för vetskapen om att det kommer att hända, att det ligger i min framtida utveckling. Nu fick jag inga sådana reaktioner överhuvudtaget, utan jag bara tyckte att yes, gött, så himla praktiskt. Och detta var ju bara en väldigt liten begynnande företeelse, men det här kommer att bli tydligare och dyka upp på allehanda ställen i mitt liv och min vardag. Och allas våra liv och vardag, där vi får en extra kapacitet att ta tillgång till.
Och jag ser det enbart som positivt och superbra och jättevälkommet. Och gör man inte det i nuläget, så ha förtröstan, för att man kommer inte att hamna i, eller ingen kommer att hamna i en situation där man helt plötsligt får den hjälpen, den inputen från det högre jaget. Men att man inte är redo för det och därmed inte vill ha det. Det kommer inte att ske. Utan när man har kommit så långt att det faktiskt kan ske, att man har förkroppsligat sitt högre jag så mycket att den energin finns kontinuerligt mer närvarande i ens medvetande, så är man också redo för att ta emot det på ett enbart positivt sätt. Så det är inte någon risk att det blir konflikter. Så länge man inte vill ha det så, och så länge man inte tycker det är okej, så kommer det inte att ske. Men tycker man det är okej och börjar föreställa sig hur det kan extrapoleras, hur det kan utvecklas, hur himla mycket nytta man kan ha av det, så känns det väldigt välkommet och väldigt spännande. Och det är ju helt i linje med att hjärnan och intellektet som har styrt i vår 3D-upplevelse inte kommer att vara den styrande funktionen i vår 5D-upplevelse, utan det kommer att vara en funktion som man kopplar in när man behöver den analytiska, logiska, rationella och minnes, ja, kanske inte så mycket minnesfunktionen heller, utan mer analytiskt, logiskt, rationellt. För minnet har vi det universella vetandet och akashakrönik, alltså hela det paketet som vi kommer att ha tillgång till. Så hjärnan, när någonting ska analyseras, så kommer vi att koppla in hjärnan. Men vår naturliga förstahands, eller alltså default-inställning, den grundläggande inställningen, eller förstahandsvalet till hur vi processar saker, hur vi tar in saker, hur vi kommunicerar, kommer att vara vår intuitiva sida. Och detta är ju helt i linje med det. Och vår intuitiva sida är ju direkt kopplad till vår själ, vårt högre jag, och i nästa steg då gudomen naturligtvis. Så det är ju i linje med detta. Men det är väldigt, eller rätt sagt, och det är väldigt häftigt att känna att, eller att märka det i upplevelsen. Vi pratar inte bara teori längre, utan nu pratar vi faktiskt praktisk erfarenhet, empirisk upplevelse att ja, nu händer det. Nu fick jag hjälp med någonting som jag kände att min hjärna klarar inte av. Det var bara mos i huvudet igår. Så jag tänkte, det här går inte. Och sen så kommer då det högre jaget in och säger, jo, det gör det. Bara, jag tar över. Bara ge mig utrymme så fixar jag detta. Och så gjorde det. Och så fixade det sig och så blev det jättebra. Så det är en spännande tid, en spännande upplevelse och spännande funktion som vi kliver in i nu. Och berätta gärna i kommentarsfältet om ni har uppgifter som ni redan vet handlar om detta. Eller som ni nu när ni ser tillbaka kan säga att oh, men det där har jag också varit med om. Det måste vara det som hände när jag inte visste hur jag löste det problemet, eller jag inte visste hur det blev gjort eller någonting liknande. Och kommer du också ihåg att detta är bara början. Det är små förändringar. Hela vår utveckling går till genom små justeringar. De här megakliven att igår var det dåligt, idag är det bra och det blir bara bättre. Så går det inte till, utan det är små justeringar hela tiden. Ett trappsteg i taget. Ja, och där tror jag att jag fick med i alla fall alla väsentligheter som jag pratade om i första omgången av den här videon också. Yes. En grej som jag vill ta med här också angående frekvenser. Jag hörde någonting väldigt fyndigt på Instagram nyligen av en man som heter David Hacker. Och han sa så här, jag vet inte om han är den första att säga det. Jag har inte hört någon annan säga det innan. Och det är så träffande så någon borde ha kommit på det tidigare. Men det är kanske hans grej, jag vet inte. Men han sa i alla fall, your frequency is what you frequently see. Your frequency is what you frequently see. Det vill säga, din frekvens,
motsvara det du ofta ser omkring dig. Och precis så enkelt är det. När man, eller så svårt kanske, beroende på vad det är man ser. När man, eller om man undrar, hur hög frekvens håller jag egentligen? Vilken frekvensnivå ligger jag på? Så kan det vara väldigt svårt att avgöra baserat på hur man själv är, hur man själv mår, hur man själv förhåller sig. Därför att man är så hemmablind i allmänhet. Men om man tittar istället, om man vänder blicken utåt och tittar på sin omgivning. Tittar på upplevelserna i vardagen. Hur livet fungerar. Så är det en skvallra om vilken frekvens man själv håller. Eftersom omgivningen och upplevelsen av livet hela tiden matchar vår egen frekvens. Vår frekvens bestämmer vilken tidslinje vi befinner oss på. Och på den tidslinjen så håller allting annat ungefär samma frekvens. Och i praktiken så betyder det att upplever jag mitt liv som att det flyter på. Mer positivt än negativt. Tämligen problemfritt. Eller rättare sagt, de problem som finns, de gör inte så mycket väsen av sig. Och sen tenderar saker och ting med tiden att lite grann lösa sig själv. Eller i alla fall lösa sig på bästa sätt. Att människor är generellt tillmötesgående och trevliga eller håller sig i bakgrunden. Så kan man räkna med att då håller man en rimligt hög frekvens. Har man å andra sidan en livsupplevelse där problemen mer eller mindre kommer och knackar på dörren hela tiden. Och att det är massa småbränder som behöver släckas hela tiden. Och att det är konflikter och det är människor som är stökiga och bråkiga. Och att saker och ting går snett och att det strular överallt. Så kan man räkna med att då håller man en lite lägre frekvens. Och det kan vara väldigt användbart. Inte på något vis för att straffa sig själv eller för att hålla på och jämföra hela tiden. Men för att ge en fingervisning. Eftersom det är lätt att bli så hemmablind att man lurar sig själv. Att man tycker man har gjort så mycket jobb. Eller att man har så mycket kunskap. Eller att man har gjort vissa grejer som måste tyda på att nu håller jag en verkligt hög frekvens. Och sen så får man inte bilden att hänga ihop. Men då kan man, alltså det är en säkrare måttstock att bedöma utifrån hur smidigt livet fungerar, vilken frekvens man håller, än att försöka bedöma sig själv utifrån egna förmågor och egen kapacitet, vilken frekvens man håller. Och det i sin tur kan ju göra att man kan liksom kanske att man slipper den här frustrationen av varför fungerar det inte bättre? Eller varför går nu inte detta? Eller varför är det så här mycket problem fortfarande? Jag som är på en så hög tidslinje. Att man då kanske kan få lite hjälp att inse att tidslinjen är nog trots allt inte så hög. Utan det här händer därför att det är meningen att jag ska fortsätta jobba med mina trauman. Det är triggers jag upplever. Jag har mer att göra. Allt det jag väntar på händer inte än därför att jag är inte riktigt där än. Och att det kan hjälpa till att finna lite mer lugn och arbetsro helt enkelt. Så det är ett hett tips att anamma det, den lilla minnesmeningen där. Nu så ska vi titta på lite kort. Och kortleken idag, korten för dagen, kommer från Viking Oracle av Stacy DeMarco. Och jag kan ju säga också att nu när jag brukar bli tydligt vägledd till vilka kort som ska användas i vilken video och hur många kortlekar och de korten jag får liksom när jag blandar och kuperar och sådär. Men idag när jag plockar fram den här leken så kändes det ännu tydligare. Därför att nu visste jag ju mer att eller på något vis jag hade medvetande gjort Safiras närvaro. Och den större förkroppsligade delen av henne i mig. Så helt plötsligt kände jag hennes närvaro i den här processen mycket tydligare. Vilket var häftigt. Och den här leken, för mig är den lite speciell. Därför att jag har i alla fall ännu inte
känt att känt mig dragen att själv tolka korten så som jag i allmänhet gör med orakelkort. Utan de här korten känns för mig ganska anonyma. Vilket då är ett sätt att vägleda mig till att läsa i boken. Vilket då kan tolkas som att det är väldigt väl kanaliserade budskap och att det är de som gäller. Eller i alla fall, det är så jag tolkar det. Att de här budskapen är mer relevanta för mina läsningar. Och alltså håller jag mig till vad boken säger. Huvudsakligen, det kommer ett undantag på det redan idag. Första kortet vi fick är Thor. Det är han som är på utsidan av asken också. Och det är några korta meningar här som han vill förmedla. Och jag börjar med att läsa det som det står. Och sen så gör jag en snabb översättning till svenska. The time for action has come. Hesitate no more. Bust that rut. Protect those weaker than yourself. You can be both forceful and sensitive. You are loved and protected. Thor has his shield arm around you. Tiden för att agera har kommit. Tveka inte längre. Gör dig av med eller bryt dig loss från slentrianen. Beskydda de som är svagare än dig själv. Och svagare i det här fallet betyder inte tvunget, alltså svagare i den uppenbara bemärkelsen. Utan det jag får in här är att det handlar... Det kan vara svagare också om vi tänker till exempel barn. Eller vi tänker de som inte har den fysiska kapaciteten av någon anledning. Att man står upp för dem. Men ännu mer handlar detta om en frekvenshöjd. Att de som ännu inte är medvetna och kan slåss för sig själv. Att det är vårt jobb att tills vidare vad vill jag använda för verb här? Ja, beskydda dem. Alltså, där är ett ord som jag söker. Värna dem. Värna dem på... Nej, det är inte det heller, va? Att de som har... De som än så länge håller lägre frekvens. Att det är vårt jobb att... Jo, värna dem och deras intressen, helt enkelt. Vilket vi har gjort länge, så det i sig är inte nytt. Men alltså det huvudsakliga budskapet här nu är att det är dags. Tveka inte längre, utan det är dags. Du kan vara både kraftfull och känslig. Det är inte motsatser. Att vara kraftfull och känslig är inte motsatser. Utan man är som allra bäst när man är båda delar. Du är älskad och beskyddad. Thor har sin sköldarm runt dig. Så detta är verkligen ett call to action. Ett stridslarm om man så vill. Att nu är det dags. Nu sker det. Och det har vi ju fått via korten nu flera videor under hösten. Att det är nu det händer, det är dags. Det är inte läge att vila på lagrarna längre eller att undra om och hur och när, utan det är nu. Och här kommer då undantaget direkt, för nästa kort som vi fick är nornorna. Och här är det inte budskapet i boken, utan här är det bara som en direkt bekräftelse på att nornorna, det är ju de... ödesgudinnorna i nordisk mytologi. Och deras, eller det faktum att de kommer fram här är för att tala om att detta är ödesbestämt. Detta är förutbestämt, att det är nu det är dags, det är nu tiden är inne, det är nu det sker. Detta är inte längre förhandlingsbart, det är inte längre flexibelt, utan tiden är nu helt enkelt. Och det är ödesbestämt. Sen nästa
heter Ingus. Den här runan heter Ingus. Och budskapet är som följer. Profound strength grows slowly. Do not take shortcuts. Make use of stored power. The positive power of the masculine is available for all. Take action and learn by doing. Verklig styrka växer långsamt. Ta inga genvägar. Och detta är direkt blinkning till vårt energiarbete, till att vägen till uppstigning går genom mörker. Det går alltså inte, spirituell förbigående, spiritual bypassing funkar inte. Att gå direkt på ljuset och inte vilja se mörkret eller inte ta hand om sitt eget mörker. Det kan se ut som att det går ett tag, men i längden så går det inte, utan då kommer man att behöva backa bandet och faktiskt göra jobbet. Så försöker man att till exempel, jag vet att det finns en del som menar på att allt det där mörkarbetet är helt onödigt, det är bara att välja en högre tidslinje, så slipper man undan det. Och så är inte fallet, det är en försök till en genväg, och det finns inga genvägar. Utan det försök till genvägar kommer resultera i det bakslag. Och det är jag tyckte det var någonting mer, men jag fick inte tag i det. Utan enda vägen att tillägna sig den verkliga grundläggande, pålitliga styrkan, det är genom att göra jobbet. Och den styrkan, den växer långsamt. Det är fortfarande ett steg i taget, en bit i taget. Använd den kraft du redan har, det du har inom dig, använd det. Även om det inte är komplett än, även om det saknas mycket, även om du bara har lite grann, så använd det du har. För genom att använda det vi har, så öppnar vi upp för att få in mer. Så öppnar vi upp för att ta nästa steg i vår utveckling. Den positiva kraften i det maskulina finns tillgänglig för alla. Och det här, det jag pratar om nu, det är ju typiskt maskulina, eller typiska karaktärsdrag för den maskulina energin. Att agera, att vara kraftfull, att göra jobbet, att använda sin kraft. Allt det är maskulin energi i sin glans, all sin glans. Och slutligen, agera, gå till hand, skrid till verket och lär dig genom att göra det. Vi är många som gärna vill vara fullärda, vara experter innan vi börjar göra någonting så det syns för någon annan. Gärna vill liksom kunna allt eller ha lärt oss massvis innan vi ens börjar göra minsta antydan till att använda det utåt. Och här får vi precis motsatt råd. Här får vi rådet att använd det du har. Börja med det du har och lär dig längs vägen. Ska man vänta med att göra någonting tills man är expert på området, så blir det aldrig någonting. Därför att man kan inte bli expert på området utan att göra någonting. Utan börja där du är med det du har och gör det bästa med det. Så kommer du att växa och så kommer det att komma in mer. Eftersom flödet kommer igång. Och sista kortet. Och det är på samma tema allihopa här. Naturligtvis. Det är ju valt, valt så, självklart. Sista kortet heter Teivas. Och det heter den runan. Have faith. All your hard work and sacrifice will pay off. Self-sacrifice is necessary to achieve your goals. You will have success in legal matters. Create something new. And it will grow into something powerful. Focus your will strongly and with clarity.
Ha tillit. Allt ditt hårda arbete och dina uppoffringar kommer att belönas. Eller kommer att löna sig. Självuppoffrande är nödvändigt för att uppnå dina mål. Och detta självuppoffrandet är inte det som kyrkan pratar om, alltså Jesus offret, att man ska offra sig för andra. Utan det vi pratar om här, det är egodöd. Att vi behöver ge upp delar av oss själva. Den gamla bilden av vilka vi är, vilka vi har varit. Gamla föreställningen om vilka vi ska vara. Det är de grejerna som vi längs vägen behöver ge upp för att kunna nå vårt mål. För att kunna bli de vi egentligen är. Detta rör någon speciell. Det här är inte generellt. Du kommer att ha framgång i en juridisk fråga. Där är någon det är relevant för. Men för de flesta av oss så är det inte det i nuläget. Och den det är relevant för kommer att känna att det är till mig. Skapa någonting nytt så kommer det att växa till någonting kraftfullt. Fokusera din vilja starkt och tydligt. Och det har vi hört så många gånger tidigare. Att vara tydlig med sin intention. Att vara tydlig med det vi vill skapa. Så vi vill att framtiden ska se ut. Så vi vill att vårt liv ska se ut. Att ha en tydlighet och en kraft i det. I de stora dragen. Sen behöver man inte alls gå ner på detaljnivå. Och man kan med fördel låta bli detaljerna. Utan istället låta universum överraska och överträffa vad man själv kan fantisera ihop. Men i stora drag, att vara tydlig och konsekvent och kraftfull i sin intention. Att det är inte bara så att jag önskar detta, utan så här ska det bli. Så här ska mitt framtida liv bli. Det finns inga andra alternativ. Detta är vad jag vill ha. Det är så man lägger mest skaparkraft i utvecklandet och skapandet av sin framtid. Med detta, mina vänner, så tror jag att jag har återskapat första versionen av denna videon på ett i alla fall tillräckligt bra sätt för att det ska ha önskad effekt och önskade budskap ska kunna framföras. Så jag önskar er en fortsatt ett bra slut på helgen helt enkelt och sen en riktigt bra start på nästa vecka. Och det är sista dagarna i oktober i nästa vecka och sen så går vi in i november. Och jag har ett bra tag nu haft en känsla som jag inte vet vad den handlar om och jag vill inte läsa in för mycket i den, men den är dock påtaglig att det roliga börjar i november, har jag känt. Så får vi se om det är någon sanning i det eller det bara betyder att det snart är jul. Jag vet inte, men jag ser i alla fall fram emot november ovanligt mycket i år, därför att det känns som att det kan bli kul. Så får vi se vad det blir av det. Tack så hjärtligt för visat intresse. Ha det så bra, så hörs vi snart igen. Hej på er!